min förlossningsvideo slash vlogg skulle jag vilja säga. Kul att ni har hittat hit. Jag hoppas att vi kan, eller jag kan göra den här videon bra. Jag hade tänkt, jag har ju vloggat under förlossningen och när det började så att säga, tills hon kom ut kan man väl säga på BB, eller tills BB där också. Så jag tänkte att jag också skulle typ filma mig själv lite så här i efterhand för att få in typ lite tankar, funderingar, förklara lite grejer som kan verka lite så här, ja, lite svårt att förstå kanske. Så jag tänkte att jag bara klipper in mig själv, de här klippen lite så här emellan där jag redan har filmat så att säga, så får jag hoppas på att det inte blir för förvirrande eller konstigt för er att titta på. Och sen ska jag verkligen försöka hålla mig kortfattad ändå, för att jag vill inte att den här videon ska bli allt för lång. Men ja, och jag har skrivit ner typ det mesta för att man kommer inte ihåg alla detaljer och sånt efteråt. Men så jag kommer ha upp sådana här lite då. Ja, jag hade ju BF den 14 maj. Fredag den 14 maj. Då hände ju ingenting. Och sen den 15 maj, alltså dagen efter på lördagen, så började jag känna någonting. Jag visste inte riktigt vad det var så att säga, men jag började känna någonting. Och det var där det började helt enkelt. Så jag tänker att vi hoppar in direkt så får ni hänga med helt enkelt. Hej på er, inget. Gud varför viskar jag, det vet jag inte riktigt. Det är, hur är det då? Lördag, 15 maj. En dag över. BF var ju igår. Jag vill inte jinxa någonting. Nu viskar jag igen, jag vet inte varför. Jag har inte sagt någonting till Kalle. För att jag tror inte att det kanske är någonting. Men vi var ute och gick förut. Ute till, vi har ju en liten sjö typ kan man säga. Eller en liten damm. Borta bakom huset i skogen. Vi var och gick där med Viggo förut och lekte med honom. Så han fick kasta lite stenar och blåste bubblor och grejer. Och sen nu när vi kom in så har jag börjat känna lite som verkar. Men inte, alltså det är som en sammandragning, men det är mycket ondare nu. Jag har haft typ 3 stycken eller något på kanske typ en halvtimme, 40 minuter. Så det är liksom inget sådär, men jag bara tänker att det kanske kan vara någonting som är på gång. Typ som en sammandragning. Inte att det gör liksom svinont, utan att jag känner bara att det gör ont nu. Sammandragningar har ju innan så här bara varit mest obehagliga. Jag vet inte. Jag vill inte jinxa någonting som sagt. Men jag känner ju någonting. Så jag har gått och packat alla Viggos grejer. För han ska ju till farmor och farfar då. När det väl drar igång. Jag hade redan en väska packad i honom. Men det var mycket så här ytterkläder, ringkläder, lite extra kläder. Så jag packade ner allting nu. För jag kände att okej, ifall. Det sätter jag, vi vet inte hur fort det går. Jag har också packat i lite av det. Jag kände att jag kanske hade missat ur i min väska, lösningsväska. Vi ska se om jag kan göra så här. Jag tänkte jag skulle kika. Oj, vilket bra stöd det där, Valina. Tänkte jag skulle kika om det finns vad jag har kvar. Kiklista. Mamma. Jag har byxor, pyjamas, trosor, strumpor, amnings-BH, amningsinlägg. Bröstvårdskräm har jag. Tandborst och tandkräm har jag. Mjuk toalettpapper packar jag ner. Av någon anledning. Det står att man kan ha med sig det. Så då packar jag ner 2 rullar. Bra. Tror inte jag tar med det med Viggo. Men man vet ju aldrig. Bindor här nere. Hårsnodd, hårborste, giss, schampo, balsam har jag. Hudkräm, ja, deodorant. Läppbalsam har jag. Jag har lagt ner laddaren. Kameran är det. Nej, här är kameran. Så jag ska lägga ner sen. Men jag har alla laddningar till den. Förlossningsbrev jag har i.
Och godis och snacks och allting. Så ja. Jag tror allting är nedpackat. Jag blev lite så här nervös nu. Jag bara, ifall jag sätter någonting om jag glömmer någonting. Men jag tror att jag har allting nedpackat. Och allting till bebis också. Den har varit klar ett tag. Så. Åh, jag vill inte så här. Jag vill inte ge mig själv falska förhoppningar. Vi får hoppas att det är någonting på G. Det är säkert bara falskt alarm. Det skulle inte förvåna mig. Men ja, vi får se. Klockan är i alla fall 10:50. Så ja. Vi får se vad som händer. Jag uppdaterar när det händer någonting. Jag håller på och ska fixa lite mat. Vi ska inte äta något speciellt. Vi ska faktiskt börja göra så här, köpa pizza i ugn. Sån egen köpepizza. Grandiosa. Jag tänker igen. Det har fortsatt. Nu hoppas jag inte att jag jinxar det igen. Jag har haft... Alltså jag skulle vilja beskriva det som förverkare. Jag tror att det är förverkare. De gör inte så ont. Men liksom de känns. De gör ju ont så. Och nu har de kommit typ 3 stycken var 20:e minut ungefär. Och innan har det väl varit typ en halvtimme, en timme mellan. Men det har fortsatt ändå. Jag håller hoppet uppe. Jag har inte berättat för Kalle än. Jag tänkte jag skulle gå ner det nu. Är du hungrig? Vill du också smaka pizza? Nej. Du gillar inte pizza. Jag köpte en till pizza. En annan smak. Jag tror att jag tror att jag har förverkan. Jag har inte sagt något till dig bara. Nej. Jag har haft lite sen vi kom in typ förut. Från när vi blåste bubblor. Men jag har inte vågat, för jag känner typ att tänk om det inte är någonting, och då känns det jätteonödigt, för då bara får jag upp hoppet själv. Men jag har haft typ så som jag hade med Vingo, typ i den typ, det är ju inte supersmärtsamt, men det gör ju ont, gör det ju. Jag har haft typ, nu har jag haft 3 stycken var 20:e minut typ. Och innan kanske jag hade någon i timmen bara. Men det är någonting i alla fall. Så jag hoppas på att det kanske händer något. Mamma sitter här med Vico. Men jag vill ha slast. Slasta pappa. Vill du fista slasta pappa? Det verkar som att den här ungen är lika lurig som Vingo, va? Eller, ja. Jag vet inte riktigt, men... Jag har haft lite sporadiska verkar, liksom. Och nu helt plötsligt har det bara... dött. Så himla kul. När man är taggad, liksom. Klockan är... 7:30 ungefär. Och, den flög här in, självklart. Jag hade faktiskt tänkt att lägga mig här upp en stund. Jag har en jättegammal dator här som jag tänkte skulle försöka funka. Vi får se. Jag kände att jag är väldigt trött. Väldigt, väldigt trött. Och så tänkte jag att ifall det skulle vara någonting som kommer igång, så kan det vara bra att jag har vilat eller sovit lite innan. Alltså jag är så säker på att nu att jag kommer vakna upp imorgon utan några som helst känningar längre. Och jag känner mig så uppgiven. Jag önskar verkligen att det hade, att det kommer igång nu i natt eller så. Men jag är väldigt skeptisk. Så... tänkte jag starta en film på datorn eller något. Om jag somnar eller om jag bara ligger och vilar eller hur det blir. Alltså snälla lilla syster. Det är dags nu. Jag vill bara börja med att säga också att om det är
ett brus eller någonting i bakgrunden så tror jag att det är min kamera som håller på och grejer. Men det är så mycket bättre bild i den här kameran. Så jag hoppas att ni har förståelse för det och att det inte stör allt för mycket. Så, men nu fortsätter vi. Så efter jag filmat det här liksom när jag ligger i morgonrocken, precis den jag sett, så jag säger liksom att mina verkar har typ avtagit helt och jag känner mig så uppgiven. Sen helt plötsligt, typ efter jag hade filmat, jag tror det tog typ 10 minuter, så bara tjup, och sen fortsätter verkarna igen. Inte liksom så täta, utan det, jag hade väl typ kanske 4 stycken på en timme, så en varje kvart ungefär, det var 15 minuter. Men jag kunde ändå sova på natten tyckte jag. Jag hade liksom inte så många verkar under natten. Och de som kom var ändå liksom att jag kunde hantera dem och jag somnade liksom emellan. Så jag fick ändå sova ganska bra den natten, vilket var jätteskönt. Mamma får en kram till dig. God morgon. Pappa, nu har mamma. Mamma sover inte länge nu. Jo. Mamma kan inte sova länge, mamma har verkar emellan. Pappa, finns det tattigt? Ägg på tallrik. Ja. Mm. Ska du kanske bli storbror snart nu? Ja. Mm. Spännande, va? Jag tittar på Billy. Tittar du på Billy? Ja. Billy Bilsson? Mm. Mm. Mamma ska gå och klä på sig. Tycker du det? Oj. Kan mamma få en puss? Mm. Jag älskar dig. Du är inte sova öl, mamma. Mamma går och klär på sig nu då. Nej. Jo, mamma måste ha lite andra kläder än den här påsken. Ja, jag måste ha kläder. Ja, jag kan hämta kläder åt dig. Mm. Bra. Tittar du på Billy så kommer jag snart. Det kan vara det dummaste beslutet jag har tagit, men Kalle är ute i skogen. Och för att jag ska få röra på mig lite, se om det kommer igång mer, så går jag och Viggo till farmor och farfar. Vi ser, det är inte långt, det kan ta typ en kvart kanske att gå. Så vi får se. Jag skulle ringa till Kalle om det inte går, så får han komma ut oss. Får vi se, det skulle regna sen och så tänkte jag att vi går nu innan det ska börja regna. Alltså de kommer så här. Senaste jag hade nu var väl kanske en halvtimme sen. Så det är liksom inget regelbundet så nu, men se om vi kan försöka gå igång det. Kanske. Sitter du bra där i vännen? Ja. Vad bra. Vad är det bort, mamma? Ja, titta. Jag är hemma. Viggo stannade hos farmor, vilket var ganska skönt. Då fick jag lite tid att vila. Kalle gick ut i skogen förut. Jag kanske sa det förut, jag kommer inte ihåg riktigt. Lite i nu. Jo, men jag sa ju det. Jag skulle ringa så fort om det blir värre, så att säga. Det gick bra att gå dit. Fick några verkar där, inte så farligt. Men fy fasen vad jobbigt det var att gå hem. Jag gick ju själv hem då, jag lämnade vagnen och så där. Och jag har... Verkan har blivit lite starkare. Jag skulle inte säga att de direkt har blivit tätare dock, utan det är liksom fortfarande en kvart mellan, något sånt där, 10 minuter, en kvart. En del är det mindre tid mellan, men ungefär. Men jag känner ju att jag har konstant mensvärk nu. Dock inte, jag får ju ont i ländryggen när en värk kommer, men jag har inte ont i ländryggen liksom hela tiden, utan det är mest längst ner på magen som jag har ont i hela tiden. Väldigt orinklig mensvärk typ. Det var tufft att gå hem. Alltså jag måste ha sett ut som en kvinna som har verkar alltså. Jag kommer ju försöka mig som jävla pingvin. Bilarna som åkte förbi och grejer. Åh, typ lite, ja, så kan det vara. Men jag är hemma. Jag har satt mig på soffan. Jag ska försöka vila lite. Och se. För alltså de kommer ju mer. Ju mer jag rör på mig. Så det är ju förverkar. Men. Jag ska se vad som händer om jag tar det lugnt. Och lägger mig ner lite.
Det är ju inte så tätt än. Och jag är också så här, jag är lite besviken att mitt vatten inte har gått än. Sen kan det ju vara så att vattnet behöver ju inte gå. De kanske får ta hål på det här på förlossningen, det vet man inte. Det gick ju med Viggo precis innan det sattes igång ordentligt, då gick vattnet. Och min slempropp också har inte gått. Den gick också, jag tror det var under min latensfas, andra dagen kanske. Så dagen innan det drog igång ordentligt så gick min slempropp. Den har inte heller gått nu. Så jag är fortfarande lite rädd att det bara är falskt alarm. Men vi får se. Jag känner mig ändå väldigt lugn. Vilket känns bra. Jag tycker också att... Alltså jag kommer ju inte ihåg hur verkarna kändes med Viggo. Det var antagligen samma. Men jag kommer inte ihåg hur kraftfulla de var under latensfasen. Men jag tycker att jag har väldigt bra kontroll över verkarna och över min andning och allting. Och de har ju som sagt blivit lite mer smärtsamma, men det är fortfarande liksom så att jag kan ju prata genom dem. Vissa måste jag liksom ställa mig mot något och sen andas igenom. Men det går bra än så länge tycker jag. Alltså jag är taggad ändå. Jag vill ju att det ska starta liksom. Och klockan är... Åh, nu kommer den verk. Kanske. Eller så var det bara... Det känns som att det kan vara en på G här. Åh, klockan är... Nu kommer den. 20:10. Okej, jag tror att den börjar avta nu. Den var ganska smärtsam, får jag ändå säga. Oh, den gjorde ganska ont. Sen var det lite jobbigt med att jag sitter ner. Det är lite lättare att ta verkarna tycker jag när man står emot någonting. Jag har inte börjat klocka dem än. Jag tror att det är lugnt än så länge. Sen har vi 45 minuter in till förlossningen, så... Ja... En avklarad till. Ja, jag ska lägga mig en stund. Får vi se vart... Hur det kommer urarta helt enkelt. Jag käkar samma sak som igår. En frispizza. För att jag är inte sugen på... Jag är hungrig men jag är inte sugen på någonting. Jag måste bara få i mig något. Kalle har inte köpt choklad. Så jag ska ha någon tröst så att säga. Viggo är hemma nu igen. Han var stannade hos sin farmor förut. Farmor, farfar. Han ska sova snart. Får vi se vad som händer. Okej. Hej älskling. Åh, var du lite trött? Jag går lite softer lite. Mm. Det är mamma dricka. Hej, vännen. Jag har saft, mamma. Va? Jag har saft. Vad är saft? Som mamma. Jag har saft. Går du in med den till pappa? Så att pappa hjälper dig. Säg att du fick den av mamma. Jag känner att jag måste hålla honom vaken ett tag till. Klockan är bara 20:05. Då får han en saft. Jag måste försöka få i mig. Jag känner ändå att jag kan hantera dem med andningen. Men det är fortfarande... De börjar komma ganska mycket tätt. Jag undrar lite när... Det är andra barnet. Och vi har en bit in. Det är 45 minuter ungefär. Så. Då ska vi ta med pappa här.
Aj. Stå på dig, den andra barnstolen. Ja, den står ju tillbaka. Nu börjar jag känna att det liksom typ börjar bli jobbigt. Nu har jag alltså haft regelbundna verkar, ska vi se. Och det var ju 3 stycken på 10 minuter i cirka 1,5 timme när jag filmade det här, ungefär. Och jag visste inte riktigt heller liksom när det riktigt var dags att ringa in, för mitt vatten hade ju inte gått heller, det gjorde det med Viggo. Men jag tänkte så här, okej, vi har en bit att åka. Och sen eftersom det andra barnet går oftast lite fortare och så gick det så fort med Viggo. Så då valde jag att ringa in till förlossningen då. Och vi fick åka in. Det var så här, hon bara, nej men då tycker jag att det är dags att ni kommer in. Jag blev jätteförvånad faktiskt. Jag kände så här, oj, ja, men okej, gud, ska vi föda barn nu? Det var så sjukt. Men jag var jag hade sån, inte så här panik, men jag vet att det var så jobbigt att sitta i bilen när jag var under förlossningen med Viggo, för att det är så fruktansvärt jobbigt att ta verkar i en bil, för liksom man kan inte göra av sig själv någonstans, man kan liksom inte gå eller ändra så här position så för att ta verkar lättare, utan du kan ju bara sitta. Men jag upplevde ändå att det gick bra att ta verkar i bilen, förvånansvärt bra. Jag vet också att jag var väldigt, väldigt rädd för att vi skulle få åka hem. För jag kände så här, har det verkligen hänt någonting? Jag vill inte åka hem 45 minuter igen. Få sovdos liksom och kanske åka tillbaka i natt eller lite så här. Så jag hade lite så här, jag var så rädd över att vi inte skulle få stanna. Men ja. Och jag blev ju, Kalle fick ju inte följa mig in. Shit, jag inte. Och jag glömde min kamera. Kalle tog den och så glömde jag att han hade den. Så jag blev undersökt och det visade sig att jag var, eller nu är det CTG och allting det här först, men det visade sig att jag var öppen 3-4 cm och vi fick stanna om vi ville. Men så frågade hon typ så här att ni får jättegärna ta en promenad eller något om ni vill det, om liksom verkarna kan komma igång ännu fortare. Så, och jag kände ändå liksom att jag hade kontroll över verkarna med andningen. Det gjorde ont, det var smärtsamt, men jag hade ändå kontroll. Så då sa jag att då väljer vi att gå en liten promenad och se om det kan liksom kicka igång det ännu mer. Vänta. Vad är klockan då? Kan jag inte... 28. Jag har blivit undersökt och jag är öppen 3-4 cm men kan vidgas till 5. Vi fick stanna om vi ville, men jag valde att ta en promenad istället. Eller istället, men en stund i alla fall, se om det kan kicka om saker lite mer. Men verkarna är ganska kraftfulla nu. Så vi får se hur länge jag orkar. Var ska vi då? De som bor här måste se så mycket gravida kvinnor går runt och verkar. De är ändå liksom, det går ändå att hantera dem, men de är inte sköna. Vi ska gå en sväng i alla fall. Vi ser vad du gör. Sen då så glömde jag. Jag glömde ju min kamera igen för kallet honen och så glömde jag den igen. Men vi kom ju in igen efter cirka 40-45 minuter. Sen kände jag att okej, nu börjar det bli liksom jobbigt. Nu klarar inte jag av det här längre. Och klockan var cirka, jag tror att den var typ 28, 8:30, något sånt, när vi fick komma in igen. Och då fick jag ju CTG en gång till. Kalle fick inte följa med som sagt den här gången heller. Och nu var det så här, jag fick sitta med CTG så himla länge den här gången. Vilket är att sitta stå. Jag gick ju och grejade och tog verkar. Det gick ändå bra, men det var väldigt jobbigt. Kom ihåg att det tog så lång tid för dem att komma in igen. Och då satt jag väl med det i alla fall minst en halvtimme typ. Säkert längre tror jag nästan. Men ja, och då kom in och så undersökte hon mig igen.
Och då hade hon också tittat på min journal då från förra förlossningen och insett att jag födde ju så himla fort första gången, så de vågade inte skicka hem oss. Så det var ändå skönt liksom att hon så här, du får stanna, det blir bebis ikväll eller imorgon eller i natt eller ja. Så det var ändå väldigt, jag kände mig liksom lättad över att fick åka hem. Och nu var jag också öppen 6 cm, så det hade ju liksom hänt någonting under den här promenaden och allting. Så framåt hade vi kommit i alla fall. Och då bad jag också henne om en epidural direkt. För jag kände att jag tar smärtlindring, jag vet att det kommer bli värre. Så jag tar det om jag kan. Och jag var väl den enda som födde den, eller som skulle föda, som var kvar så att säga av de som var inne. Så han kom väldigt fort. Jag tror att han kom efter typ 30 minuter. Så jag behövde inte vänta alls länge faktiskt. Dock så kände jag den här gången så gjorde epiduralen lite ont att sätta in. Det gjorde den inte med Viggo. Men jag tror också att det var för att jag var så hög på lustgas med Viggo, så jag kommer inte ihåg så mycket av den förlossningen. Och den här gången så hade jag ju inte tagit lustgas än, så jag var väldigt klar i huvudet. Men det var lite obehagligare den här gången. Och det gjorde lite ont att sätta in. Men mest obehagligt. Men det gick bra ändå. Och den funkade som den skulle. Så nu har jag epidural. Hur mår du då? Jag mår bra. Jag lever mitt bästa liv nu. Mm. Jag har precis fått epidural. Klockan är 9:55. Jag var öppen 6 cm förra undersökningen. När undersökte mig förra. Jag vet inte, det var innan jag fick komma in. 8:30. Okay. Jag tror det. Innan, någonstans lite innan 9 eller vad. Mm. Det var en verk tror jag. Men det ser man tror jag. Jag tror du kan se när jag har verk. Ja, så det verkar inte vara samma som det var förra gången. Mm. Någon annan grej. Vi har fått lite saft och vatten. Mm. Och den här verken gör lite ont. Men den, alltså, den gör inte jätteont, men det känns. Att jag har en verk. Vad heter det? Epiduralen gjorde ont att sätta in den här gången. Mm. Men Viggo så var jag så jävla hög så märkte jag ingenting. Jag har inte använt lustgasen. Därför är jag så himla klar i huvudet. Mm. Det känns jätteskönt på ett sätt. Mm. Jag är faktiskt lite imponerad av mig själv att jag tog så mycket verkar. Mm. Liksom till 6 cm. Nu har jag inte mer utan lustgas. Jag känner mig faktiskt jätteklar i huvudet. Det känns skönt. Mm. Så vi undrar lite om hon kommer idag eller imorgon. Undrar, det ska bli spännande. Det blir nog imorgon. Imorgon. Mm. Ja. Det var 2 timmar kvar idag. Mm. Det ska bli spännande att se hur öppen jag är. Det här är vårt rum. Mm. Mitt vatten har inte gått än. Det brukar gå framåt ändå. Jag har blöja på mig. Det finns jätteskön. Åh, jag känner att jag är bedövad här. Jag känner mig. Vad är det? Det känns skönt. Så nu ska vi ligga här. Chilla. Sova. Äta kakor. Äta kakor. Just det, jag har kakor hela. Gott. Inga nötter i kakorna. Just det. Nej, det tror jag inte. Titta. Säker. Du får titta. Men ja. Så vi får se. För länge. Men nu ska jag bara njuta av att ligga och inte ha ont. Det känns skönt. Ja, men. Mm-hmm. Vad har hänt då, Kalle? Inte mycket. Men det är... Jag ska sitta på den här bollen en stund. Om det inte händer någonting så ska hon nog ta håll på vattnet. Mm. Då händer det grejer tror jag. Men fortfarande bara öppen 6 cm. Lite skillnad mot Viggos förlossning. Mm.
bara lite. Bra kakor. Men annars mår det fortfarande bra. Jag tror att jag ska sätta om min kroppshåll. Jag börjar klia över en biverkning av epiduralen. Men jag vill också ha. Vad har vi gjort, Kalle? Ingenting. Hur har jag tagit mitt vatten? Oh, det kommer en värk här. Mm-hmm. Och helt plötsligt så känns värkarna igen. Mm-hmm. Skitkorv. Men vet du, det är ju bra. Det händer ju grejer då. Mm. Absolut. Det är inte skönt att ha ont igen. Jag har fått lustgas. Jag behöver det. Använd den. Alltså, vad tog det? De tog hål på vattnet. 2 minuter senare så hade jag en värk som gjorde jätteont helt plötsligt. Det gick så fort. Se. Och jag är öppen, vad sa hon, 7 centimeter nu va? Mm. Ja. Och min tapp är jättemjuk. Som kan krossa. Hon sa ju att hon kan töja. Snart förhoppningsvis. Så jag ska komma in snart och undersöka igen. Vad är klockan? Klockan är officiellt imorgon. Mm. Så det blir den 17 maj, som jag sa, inte den 16 ju. Mm. Taggar på att sova sen, jag är trött. Mm. Ska inte filma dig, dina tankar? Jag vänder. Nej men, jag får vända kameran så vi ser det. Ja, de har fäst en elektrod också på webben. Det vill du säga. För bebisens huvud. Nej, jag ska inte. De har fäst en elektrod också på bebisens huvud. Men den sitter lite snett, verkar det som. För så fort jag gungar så försvinner den. Mm. Nu har den försvunnit. Nu har jag en värk. Helt borta nu. Oh, Kalle! Vad gör du? Vilket jag märker. Åh, Kalle. Peter och min näsa med en massa. Vad är klockan? 10:17. Ja. De kommer säkert komma in snart nu. För nu är elektroden borta, ser det ut som. Det syns ingenting. Hur mogen du är. Nu syns ingenting. Då borde ju komma in. Ja. Alltså, ni märker ju. Ser ni hur rastlös Kalle är? Det där är så himla typiskt honom. Han är så rastlös av sig. Sitter och filmar sina fötter typ hela tiden. Vad inte har något att göra. Men, ja. Nu då, så. Alltså, det hade inte hänt så mycket. Jag var fortfarande 6 cm öppen. Jag fick en pilatesboll liksom och gungade lite på, men det hände liksom inte så mycket efter jag fick epiduralen. Och den kan ju också orsaka att värkarna stannar av lite. Men nu då så sa de att de gärna ville ta hål på mitt vatten. För det hade ju inte gått än. Och jag har ju sagt, jag sa hela tiden till Kalle att jag lovar när de tar hål på mitt vatten, då kommer det hända grejer. Visst, det liksom kände det på mig att det kommer hända saker när det händer. Eller när de tar hål på det. Och det, liksom, det kändes ju knappt. När de gjorde det. Men samtidigt då så fäster de en elektrod på bebisens huvud för att mäta hjärtljuden bättre. Och det är det ni hör, för jag vet att maskinen typ så här larmar, jag säger ju det också. Men så ni förstår vad det är för någonting. Men det är en maskin som typ larmar när hjärtljuden försvinner, och det är för att de satte elektroden lite snett så den kontakten försvinner lite emellan. Men det var inte, alltså det var ingen fara så.
Ska vi se. Ja, jag tror att det var typ 2 minuter efter att de hade tagit hål på vattnet. Så helt plötsligt fick jag en värk och jag började känna den igen. Alltså det gick så fort. Det var liksom, det var ju inte sådana jättesmärtsamma, men jag började känna att det började göra ont igen. Jag kände bara nej. Samtidigt svarade jag att jo, men jag vill ju typ ont för att jag vill att det ska hända grejer liksom. Ja. Och nu då så här emellan så blev det så fruktansvärt tufft för mig. Epiduralen slutade genom verkan. Jag klarade inte av att hantera smärtan längre. Så jag gjorde ju det man inte skulle göra. Jag skrek mig igenom i stort sett varenda verk och spände mig för att jag hade typ panik för att det gjorde så ont. Jag vet att jag sa till Kalle flera gånger att jag kommer dö nu. Och det måste vara väldigt jobbigt för dem också liksom, att stå bredvid och inte kunna höra någonting. Det kändes väldigt hjälplösa så att säga. Men, och de tog hål på vattnet 12:00 på natten, ska vi säga också. Och sen då så, när de här jätteintensiva verkarna, så kom barnmorskorna in och så tittade de då hur öppen jag var då. Och då sa de att jag var 8-9 cm öppen. Och att hon behövde glida ner lite mer. Och jag vet att jag känner, alltså jag blev så typ förtvivlad. För att jag hade så ont. Alltså det var typ, kan det vara typ 20 sekunder mellan verkarna. Och de var så intensiva. Jag fick liksom ingen paus att återhämta mig efter varje verk. Så jag hade panik. Och jag ville bara inte ha ont längre så att säga. Men sen efter de hade kollat mig där 8-9 cm. Så tror jag att det tog inte lång tid alls. Jag tror jag hade kanske tog 5 stycken sådana här jätteintensiva verkar. Och så sa jag till slut liksom att jag klarar inte det här mer. Och då sa hon typ att men vi tittar, vi gör en undersökning igen för att se om det händer någonting nu under de här verkarna. För hon märkte också att jag inte fick någon vila och att de var så intensiva. Och då så var hon, helt plötsligt var jag öppen 10 cm efter typ 10 minuter eller något sånt. Och hon hade glidit ner där hon skulle vara. Så nu var det dags att krysta. Vi kan höja sängen lite till då. Ja visst, jag höjer. Hon vill gärna föda. Så, på detta viset. Vi kör så. Ska hon dö nu? Ja, hon kommer tillbaka lite. Men hon kom fram jättefint ju, verkligen. Jag kan ta en varm handduk också om det finns. Det står ju spänn efter mycket. Nej, verkligen. Jag känner inte när det verkligen. Det kommer så. Det kommer. Oh.
den. Vad har hänt då sen sist, Akel? Jag vet inte. Ingenting. Välkomna lilla tjejen. Som inte riktigt har namn på en ju. Nej. När föddes hon? 22. Näsan vet vi inte vem det är. Nej. Hon somnade. Nej, det håller nu och kikar. Ligger och tittar på mamma. Det är bra. Hör du svinont? Jag vill inte göra om det här, känner jag nu. Det känns som att den här förlossningen var jobbigare än det. Ta tutten med kanske. Hon får sulta på sina händer. Mm. Vila lite. Äta upp några och så. Mm. Jag är trött. Mm. Det är nog jävla. Klockan är 6:30 på morgonen. Kalle har fått åka hem. Vi ligger nu på BB. Försöker amma lite. Gå lite sisådär. Jag vill ju jättegärna att det ska fungera. Men vi kämpar på så får vi se. Och det var någon barnläkare som skulle komma hit vid 8:30. Så om 2 timmar och då kan hon undersöka det. Så jag tänker att vi kanske, så länge allt ser bra ut så tror jag att vi kommer åka hem kanske. Och fortsätta kämpa på hemma. Jag känner att jag gärna vill åka hem. Faktiskt. Men vi ska se om jag kan försöka sova. Någonting sen. Vad blir det igår natt? Så jag är lite trött. Oj. Hon sover. Men det gör hon inte sen nu. Det är vaken. Ja. Mm. Och som ni märker, jag kände att jag kanske skulle gett en varning om det. Men jag skriker ju ganska mycket när jag krystar. Men, alltså det var inte så här. Ni som har fött barn, tror jag att ni förstår vad jag menar. Men det här när du får krysta, det är så otroligt skönt att man liksom får göra av smärtan någonstans, så att säga. Att man får liksom utlopp för den här intensiva smärtan. Så det är väldigt, väldigt skönt på ett sätt att få krysta, att få liksom, ja, men göra någonting med smärtan, så att säga. Och för mig typ att ta i, det blev liksom att jag skrek samtidigt. Och det var inte för att jag hade ont nödvändigtvis. Det gjorde ont. Men jag tror det var mer för att det var, liksom, det var skönt att göra det. Det var också liksom ett sätt att hantera allting. Så ja. Och jag säger ju också i den här videon som ni såg. Att jag typ bara, jag vill inte göra om det här igen, känner jag nu typ. Men nu känner jag ju att jag skulle kunna göra om det igen. Det är lite häftigt tycker jag. Hur man typ så snabbt glömmer bort hur ont det gjorde. Så
Men allt gick jättebra. Hon vägde 3580 gram och var 48 cm lång. Jag fick inga bristningar. Samma med Viggo. Det gick jättebra liksom. Dock så fick jag fick en blödning från livmodern. Typ direkt efter att de hade fått ut moderkakan, så märkte de att jag blödde väldigt mycket. Det kom ut också ganska mycket såna här stora blodklumpar. De liksom tryckte väldigt hårt på min mage, det var lite obehagligt. Det kom ut blodklumpar som gjorde, så det höll ju på säkert en halvtimme kanske. När de grejade, och då ville de ju se varför, vart det kom ifrån. Så det kom in en lite så här specialist, eller överläkare om man ska säga, och undersökte mig. Men hon konstaterade då att det kom från livmodern. Och då fick jag också 2 stycken doser med läkemedel för att det skulle stoppa då i min infart. Så det skulle stoppa blödningen. Och jag blev fruktansvärt trött av de här läkemedlen och mådde fruktansvärt illa. Så jag kräktes också sen efter. Dock efter jag hade gjort det här så mådde jag mycket bättre igen. Men ja, jag förlorade cirka 830 ml blod, tror jag det står i min journal. Men vad jag förstår så är allt under en liter liksom normalt, eller anses vara okej. Och blödningen, som sagt, den avtog ju av sig själv sen. Så det var liksom ingen fara så. Ska vi se. Ja. Så, ja. Sen var hon här. Och hon föddes 01:22 på morgonen den 17 maj. Och Kalle fick åka hem klockan 6 på morgonen ungefär för att de behövde rummet. Så blev vi flyttade till BB. Och ja. Allt så bra ut med barnläkaren. Amningen fungerade fint då i alla fall. Vi har valt att gå och köra ersättning nu. Det kan vi ta en annan gång. Och ja. Alltså det var... Det är jättebra alltihop. Jag är jättenöjd med förlossningen. Jättenöjd med eftervården på BB. Tyckte jag var jättebra den här gången. Tyckte det var lite sämre med Viggo. Den här gången var det jättebra tycker jag. Ja, så det var det. Och nu kommer ni få se första mötet mellan Viggo och lilla syster. Viggo brydde sig inte jättemycket dock. En väldigt stor omställning på honom självklart. Titta vännen. Kom den store brorsan där. Och pappa och farfar. Store brorsan får se det här nu första gången. Sätter dig på stor du är. Här är det pappa. Vem är det här, Viggo? Lilla syster. Lilla syster. Jag får min minis. Ska du hälsa? Ska du säga hej? Mm. Ska du komma och klappa henne lite? Ja. Mm. Kom. Hej. Är det din lilla syster? Mm. Va? Det är din lilla syster i månen. Ja, från magen. Ja. Hon ligger ju inte i mammas mage längre. Nej. Mm. Vad tycker du hon ska heta då? Vito. Ja, hon ska heta Vito. Han är platta och Vito. Mm. Han är hungrig. Är hon hungrig? Ja. Mm. Oj, oj, oj. Ska du ge henne en puss? Frågar du det? Ja. Du pussar det? Ja. Puss. Åh, du är snäll, vännen. Ja. Ja. Stor kille du blev nu. Har lilla syster fått din bil? Mm. Vad snäll du är, vännen. Hon sover gott med bilen. Jag vill få din. Ska hon få den bilen också? Nej, jag vill få min. Mm. Det är jag ganska... Jag är en kloster. Du får lägga någonting där.
Man märker att det är en ganska stor omställning för Viggo. Att lilla syster är hemma. Hon ligger och sover nu. Andningen som sagt funkar ju. I alla fall på ena bröstet. Vi ska kämpa för att hon ska ta andra också. Vi får vänta lite på pappa bara, älskling. Men jag använder ju inte Viggo. Så det här är min första amningsupplevelse. Och gud, vad sjukt det är. Mycket hon vill linka vid tutten typ hela tiden. Och vissa gånger, för hon tar ju ena tutten jättebra. Men vissa gånger så är hon lite frustrerad och tar lite längre tid för att ta den. Och jag blir... Vill du ha en klass? Ja, du kan lägga en gammal tutte där i. Jag blir så... Åh, så skrämd hela tiden att hon inte ska ta den. Jag vill bara att hon ska få sig mat liksom. Men än så länge så har det funkat. Så jag hoppas att det fortsätter så. Men vi ska bara landa nu. Och mysa. Så... Ja, det ska bli spännande. Två barnsföräldrar. Men vi ska avsluta den här nu. Jag vet inte riktigt hur den här videon blev förlossningsvideo eller hur det nu blir, hur jag har tänkt. Jag har inte kommit på hur jag ska göra än. Den här videon kommer antagligen ut ett tag efter det här. För att vi måste som sagt landa lite i det och lära känna varandra. Helt enkelt. Men tack så jättemycket för att ni har tittat på den här videon. Jag hoppas att ni tyckte om den och att ni tyckte det var kul att följa med. Ge jättegärna en tumme upp om ni tyckte om den, som sagt. Kommentera gärna och prenumerera. Så ja, jag ska öppna den. Så syns vi i nästa uppdatering då, helt enkelt. Puss och kram. Kan du säga hej då? Hej då. Ja, som ni såg så har jag spelat in ett avslut på den vloggen där också. Men jag tänker att jag gör det här med. Ni får dubbla liksom. Så ja, jag hoppas att ni tyckte om den här videon. Jag hoppas att den inte blev för lång. Och att ni orkade se igenom hela. Och jag vill också säga typ att ni som är gravida ska föda snart. Om ni är rädda eller något, alltså liknande. Det kommer gå jättebra. Ni är så starka. Alltså det kommer gå galant. Bara lita på er kropp. Att den vet vad den ska göra. Lyssna på barnmorskorna. Det kommer gå jättebra. Och jag ska inte ljuga, det gör ont. Men det är alltid värt det i slutändan. Så är det. Men, tack så jättemycket för att ni har tittat på den här videon. Ni får jättegärna ge den en tumme upp om ni tyckte om den. Släng jättegärna in en kommentar. Jag blir jätteglad att få veta vad ni tycker. Och sen glöm inte att prenumerera. Självklart. Det gör mig också superglad. Jag uppskattar verkligen varenda en av er som tittar på mina videos och prenumererar. Och ja, superkul. Men ja, så får ni ha det bäst, så syns vi nästa uppdatering. Puss och kram.